Vilken kommentators kommentar är du minst nöjd med, eller är det någon liten groda? Är det Kameruns bänk? Eller? Nej, jag var ju totalt omedveten om att jag hade sagt någonting som var det minsta roligt i det sammanhanget. Mm. För att det var ju bara en depparbild efter att de hade dragit på sig två straffsparkar och därmed missat att gå vidare. De var klara. Mm. De dominerade den här matchen mot England i Napoli. Och så drar de på sig två fullständigt meningslösa straffsparkar. Det var liksom inga situationer, utan de bara välte omkull folk i straffområdet. Och så slog Gary Lineker in straffarna, och så kom det en bild där de satt då på bänken, de bara deppade, och så det ser mörkt ut på Kameruns avbytarbänk. Ja. Utan den minsta bitanke. Men det har ju blivit en klassiker det här. Alltså. En oerhörd klassiker som Lasse Anrell har blivit rik på dessutom. Så. Ja, just det.